föräldrar är på väg hem nu. Kun, det här är din syster. Hon heter Mirai och det betyder framtid. Du måste vara snäll mot henne och skydda henne, okej? Okay? Kan du göra det? Hur var jag när jag var bebis? Precis som Mirai är nu. Jag gillar inte henne. Du slår henne inte. Jag sa åt dig att vara snäll. Mamma! Storebror, sluta leka med mitt ansikte nu. Och sluta slå mig så att jag börjar gråta. Oh, Mirai från framtiden. Varför är du inte snäll mot mamma? Jag kan berätta exakt varför du gråter. Svartsjuka, kort och gott. Vem är du? Jag är prinsen. Jag vill göra mitt allra bästa för mina barn. Men jag tappar alltid tålamodet. Mamma älskar Mirai mer än hon älskar mig. Jag hatar allihopa! Var är vi någonstans? Kom här. Jag ska visa dig. Och vi ska prata om vad molnen ser ut som. En skorpion! Det är små saker som bidrar till att göra oss till de vi är. Mirai, min lilla syster.